sağda. Hani araba dönüyor lan lan. Abi yakın tarafa. Jag får skid, men man kan också hela ut Ja, jag tror på. Jag tror också. Jag ger mig lite mer. Abdi, men vad värt då? Jag kan göra samma skit. Han är skadad. Han vill finisha dig. Epislag. Nej, jag kan ge dig mycket. Kom till mig. Nej, det är lugnt, jag bandage. Nej, jag har ingen legendary spark. Nej. Medkit. Ja, vänta. Abdi, ta med lite, jag behöver det. Jag har sju kills! Nej, vänta, jag har en kill, mina killar och bråkar. En kille, låt inte ta bra, han skyddar. Eller, Oskar, låt Oskar ta hans. Skjut inte, grabbar. Ja, vi får skydda oss, men vi tar han. Skjuta han, så får vi skjuta oss. Killen, dricker. Där är han, låt Oskar. Bra, Oskar. Bra, grabbar. Vi ska vara kul också varandra. Ja. Vänta nu, lite nu. Exakt.
kills, jag har 7 kills. Men här är... De är tre! Oh shit! Någon blev taggat där. Det var ingen med, det är ingen med. Åh, tagga en pisslock! Ah, fick! Tack, du går med mig. Tagga en! Nej, pusha inte! Ni pushar, jag stannar kvar här. Skjut! Det där är ninja eller typ. Pisslor, en launcha. Det var ingen med. Det var ingen med. Ja, jag ska. Nya kills. Well, GG, well play. Hjälp Abdi. Jag kommer. Okej, jag kan ner 100 stycken. Nu har jag 300 stycken. Okej, det är lugnt. Jag kan ner dig. Jag ser hit många folk. Akta bli snipad. Grabbar, akta bli snipad. Här. Den har du shot. Fick du shotgun? 78. Folk? Nej. Grabbar, vad ska vi göra? Bytta! Vi pissar av! Okej. Vänta, grabbar, jag har Big Shell. Vem vill ha? Okej, kom till mig. Folk. Eller Oskar, du kan se den. Jag lägger den här, okej? Du kan se den. En gång. Jag lagde den där, ser du? Jag lagde den där uppe. Vänta, har du inte bra vapen? Gå lite där. Men jag ser, det finns värsta mätsel och allt här. Din pampa, den ligger här! Men hur många kills har ni? Folk? Taggad? Oskar, jag tar med dig en blå öra också, okej? Oskar, kan du hjälpa dig? Hjälp! Vinn där, snälla! Vi gör inget, kör på ni! Kom igen Oskar! Bra Oskar! Oh my god! Vilken loot! Vänta, det är det bästa du gör!
Okej, men tack så mycket att du gör saker. Men det gör inget, det gör inget. Men vi tycker att vi vinner. Men för att... Exakt, vi tycker att vi vinner. Jo, vad vet du? Jag hade bandage. Vem släckar vi? Vet du? Ja, det är en vinnare. Okej. Vi måste lunsföra! Kom, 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 kom. Jalla, går ni, jalla, går ni. Ni klarar er. Gå, gå in i zonen! Den där, 30 HP och 30 HP. Kom igen, Abdi! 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 Jag har nio till. Nej, jag är med dig, jag är med dig, jag är med dig. Oh my god! Vilken rätt du har gått under uppe i luften! Skit i, skit i, det är nog viktigt du har att du vinner, skit i. Om du vill att du inte kan få den där grejen som du vill ha. Ey, det är två mot två, om jag skulle vara två, det skulle vara två mot två. Du måste ha tagit vinna där. Det är du mot tre. Målen. Rocket! Jag kör en timme. Jag kör med folk som förresten får jag gott med. Shit. I bussen, gå i buskarna! Bra! Bra kört, GG. Streamar du?